ligger de här då? Ingen aning. Det är en gräns här, jag får backa lite. Vad sa du? På filmen. Då går du förbi parpuret. Vart torsk. Det är ju rött utan lov. Vad är det? Det är fucking djur. Det ligger typ sin. Det är ju för Sverige. Ta det med dubba. Ja, men precis. Alla in. Kommer springa med för att jag har dem så långt nära. Vad som skulle stå där. Den sticker. Ja, precis. Tror du att jag kommer att ha med
ligger här. Ja, det är där. Det är sista gången jag ska bo på folk. Det är inte så att det är intressant. Det måste vara det precis att de är lite inne för det här. För då...
tagit igen 3 matcher av nu. Han är inne i läget. Man såg ju vilket lag som var glad. Det är ändå flera år. Det är jättemycket bättre. Det är bra. Det är bra. Jo, men precis, men det blev bara ju så fort. Ja, ja. Det var igår, det var mest synd om Albin när man får mål. Vi gör en bra match. Jag lägger jättemycket. Ja, det är så. Sjuan var ju jätteoffside i alla fall.
Ja, jag har ju den där mannen. Ja, han har skjutit jag på ja. Ja. Jag vill skriva upp i CV:t bara. Nej, men man kan alltid göra det hemma. Då kan jag ta det. Mm. Ja, kom igen, gula! Kom igen! Mycket bra grabbar. Akta rygg! Ah, får jobba igen. Får jobba igen. Nej, man fick inte. Kom igen nu, RSF! Thank you.
Kompispassningar direkt. Bra tankar. Kom igen nu RSF! Det var inte nära, det var riktigt.
Gracias.
Lucas. Thank you.
Come on, come on, come on!
fråga? Det är en stradbåt, eller hur?
Thank you.
Det är din Dennis! Victor! Thank you.
Det är därför många. Thank you.
Vi behöver inte stoppa nu. Det är bara lopp och tiden går. Men nu ska jag stoppa oss och fan. Det är... Ja, men du... Han får sköta nu, va? Så har jag fått lära mig. Okej. Okay. Det är domaren som bestämmer hur mycket en över tid. Tänk en bagnella.